En av finesserna i Netscape, det är ju att man kan använda den som nyhetsläsare. Men för att det ska fungera så måste man göra vissa inställningar. Gå in under Mail and News Preferences. Här fyller man då i vilken mailadress och vilken mailserver som man vill Netscape ska använda. Jag kan också fylla i lite andra saker här. Men här har vi det viktiga när vi ska titta på news. Här fyller ni i adressen till eran leverantörs newsserver. Nu har jag fyllt i till en server i USA. Och man kan också tala om hur många meddelanden man vill att den ska visa åt gången.